hallon? Ja, precis. Det är på hallon. Jaha. Hallå, ja. Talas om dem. Eller vad, är det nystartat där, Elo? Ja, precis. Precis. Ja. Ja. Så att, går det bara för att Sara ska hemskicka till dig? Alltså, det är väl mest det att jag är lite orolig för att jag har ju barn, jag har ju skaffat barn, va? Och de har ju varit in och ringt på min telefon, va? Så jag vet inte om det kan vara så att ni har någon spartjänst eller något sånt liknande på den. Nej, vi har ju obegränsat, de kan ringa på vilken man de vill och sådär. Ja. Det är helt obegränsat. Är det? De kan... Då går de går in och ringa där och gör. Men det är ju telefonkostnader på det huset, va? Alltså, är det inom Sverige så är det ju till alla parter, så är det ju gratis. Det är bara om de ringer till utlandet, det kommer att kosta. Ja, men då, du, för då ett av barnen har ju pojkvän, va? I England. Och då vet jag, jag har ju sett på räkningen att du är med... De har ringt gratis, liksom hela tiden, va? Så de har ju, har jag ju blivit förbannad på henne, va? Förlåt, vad sa du? Ja, det är klart. Ja. Men vi har gratis sms till utlandet. Ja. Så det kan de ju utnyttja också. Ja. Men de kan ju utnyttja detta för en månad och se hur de har de tänkt. Jag vet. Alltså, jag får fundera på det för att... Jag vill inte att det kör ihop sådana för det var att jag ska ju bygga bokföraren här också. Jag har ju bokföraren att göra. Och sen har jag legat ut med lite kostnader och lite Amazon. Därmed du förstår vad jag menar, va? Då blir det ju att jag får ta det lilla lugn, va? Jag får chilla Gunilla så att... Ja, du fattar vad jag menar. Så det blir ju att man får vänta, tänker jag. Jag är osäker helt enkelt, va? För att jag vet att jag ska ju bort nu nästan 3 månader. Och åka bort, jag ska ju hälsa på en kompis som bor i staterna, va? Så det ska bli jättekul och så. Men då vet jag inte, då kan jag ju inte ha något nytt kort där. För att då kommer ju de... men därför kommer jag säkert få skaffa ett nytt kort där 3 månader i staterna. För jag går inte ringa med det kortet hallon nu, va, i USA, va? Kan inte tänka mig att det kan. Nej. Så det blir ju svårt då, va? Ja. Okej, men då hittade vi ingen lösning då. Nej. Ja, det låter ju som att vi inte kan samarbeta nu. Men nej, vem vet, när jag kommer tillbaka så kan jag ju vara jättesulten på att få komma med i det. Hallå. Men jag har inte heller hört talas om. Hur länge har ni funnits då? Ja, det är väl en... lite tråk, för vi har precis köpt in oss hos Tre. Så det finns med på nätet, så ni får gärna gå in och titta lite på vår sida på hallon. Men var går man in då? Går man in på hallon.se då? Ja, precis. Man går in på hallon.se. Kan ni kika upp lite? Så kan vi också komma och prata med er. Ja, men precis. Men det här erbjudandet, hur länge har ni det då? Alltså, nu det här arbetet så kommer vi att vilja ha ett litet tag framöver, men det kommer komma andra arbetet senare. Ja. Ha, roligt. Spännande. Ja. Men du får lycka till så hörs vi framöver då, för det vet man inte om jag var sugen på. Som sagt, jag ska iväg då till starten av 3 månader, så att det är... Men vet vad som händer när jag kommer hem, va? Det blir ju att man... Vi vet ju inte hur det ser ut då, liksom. Men jag är alltid så, jag är alltid sugen på liksom hoppa på och ett erbjudande om det är bra och så, va? Ja, visst, jättebra. Men ni får vara så bra då. Ja, men kommer du ringa tillbaka då och när jag kommer tillbaka? Säg att jag kommer tillbaka då i juni, va? Och, vi skriver en återkomst, men det är bara om det finns någon kampanj idag. Ja, men då får jag höra, men då precis, men kan du inte göra så att du håller dig erbjudandet då till... Säg att jag åker bort nu 3 månader, jag ska ju till starten av 3 månader, va? Så det blir ju, jag åker mitten av april, så mitten av maj, juni, juli. Och då är ju sommar där, ja. Ja. Men om du jobbar kvar, då vet man ju inte hur det ser ut om du jobbar kvar där då. Ja, eller vi kan inte hålla detta arbetet idag, utan det får vi ju... Ja, det var ju synd, det var ett jävligt bra, för, för det är ju 3 månader som jag är borta alla år. Så att, det hade ju varit himla fint om man hade kunnat hålla det, så att säga. Ja, precis. Men vi får se, vi kan hålla oss bättre arbetet då. Vad säger du?
men vi kan ha något bättre erbjudande. Ja, vi kan ju finnas ut annat där ju. Ja, precis, precis. Ja, jättebra. Ja. Tack så mycket för samtalet. Nej, men tack själv. Vad sa du? Vad heter företaget igen? Hallon.se. Va? Det heter Hallon.se. Jaha. Mm. Och, då tackar jag så mycket. Ja. Vad sa du att det hette, sa du? Hallon.se, det var det fräckaste. Runt om ströken.